Ja, då var det dags för Directors Comments på den här trailern för Erik och Mackans snygga och smärta. Oj, vilken dag det här var. Just det, där stod vi på taket och gjorde tai chi där. Det var väldigt underbar morgon. Mm. Just det, du var ju rädd för frukten där, kommer jag ihåg. Ja, jag är ju öronbarn, så det där tycker jag är läskigt. Mm. Det här är kul nu när du ska dra i spaken där. Det känns inte lite konstigt att ha ett kommentatorspår på en trailer. Ja, det är lite som en så billig svensk DVD-film, eller hur? Med för lite extra material. Erik och Mackan, snygga och smärta. Söndagar 20:30. På sexan.